hejsan lilla hjärtat. Vad sent du kommer från skolan idag. Rektor Jansson sa... Rektor Jansson sa att Harry är en exemplarisk gosse. Nej, men så bra då, Harry. Ja, det är lysande. Ja, det här måste vi fira. Tänt på det här! Nej, Elis, inte nu. Nej, inte nu igen.